Då är det dags att köra. I mål startar för Skåne. Rätt Marcus Nilsson, eller rätt med 12 Sebastian Abrahamsson.
Yeah.
Pedro Luis Sebastián Ramson. Thank you.
Sebastian Abrahamsson. Thank you.
måste det vara. Thank you.
första målet och det är 11-7. Skålen har blivit med målvakt, linkom nummer 16, Alexander Holberg. Sinop, 13-9.
Så ser du sponsor av Vansson Big AB. Thank you.
producerar el Tom Cruise. Jesper Fylén, mål och fyra. Thank you.
Sierman 1917.
24 Fredrik Olsson, 19-20. Yeah!
sen måste kvitterats nummer 24, Fredrik Olsson, 21. Thank you.
22-23. Kom igen politiker, killarna nu. Hyggliga damer.
Här onsdag 29 är det här massatet mot Arn. Likaså klockan 19.00. Hjärtligt välkomna då. Ta med er alla ni känner. Så vi får en riktig handbollsfest i sista. Vi har 24 lika på oss resultatet. Tack för en härlig och spännande match och vi har fått några ställer upp till en prisutdelning till bästa spelare i bästa bolag. Och priserna 15, hemköp, avgörs.